Var det så du trodde du skulle träffa din partner? Alltså jag hoppades ju på det. Nej, det var inte det. Inte Spiderman. T-Spiderman bara. Exakt. Allt börjar med att jag skulle till Classic Car Week, som är en bilträff i Rättvik. Och jag åkte dit med min kompis och skulle träffa lite andra kompisar. Det står 2 bilar parkerade bredvid varandra. En som är fin och en som är mer pilsnerbil, alltså lite mer sunkig raggarbil. Och ser att de hoppar in i lite mer sunkiga bilen. Så jag och min kompis som jag åkte till Rättvik med hoppar in i framsätet i bilen. Så märker jag att det är folk i baksätet, så jag vänder mig om. Bilden jag har i huvudet av det här. Jag vänder mig om och där sitter det 4-5 halvnakna män. Och min första tanke är: de här hör inte hemma i Rättvik. För de såg väl välkammade ut, lite stekare ut eller vad man ska säga. Alla grabbar drar ut för att de ska hämta mer dricka och jag hoppar bak. Och sen kommer den här grabben, sätter sig bredvid mig. Så jag skakar hans hand och jag är så: hej, vad heter du då? Och han är så: jag heter Johan. Sen kommer resten av gänget och ska hoppa in i bilen. Så att den här grabben då, Johan, som han presenterar sig som, sliter upp mig i hans knä och jag spiller ut halva ölen i sätet. Ölen är spilld, men han förvirrar mig för han presenterar sig, alltså han har olika namn hela kvällen. Han heter Johan och Jonte och Jens, alltså massa namn. Så till slut så bara skriker jag rätt ut, bara: vad heter grabben? Så kommer hans kompis, så sticker fram och så: han heter Torbjörn. Och jag börjar asgarva. Jag sa: nej, du får heta Jonte. Så han fick heta Jonte resten av kvällen. Så kanske vi börjar strula lite pussar och sånt. Och jag har aldrig ångrat mig så grovt där och då, fått sån ångest. För att jag tänkte ju att han var en Stockholms deluxe alltså. Som inte hörde hemma i Dalarna och Rättvik. På den vägen är det. Och nu har vi varit tillsammans i 1,5 år typ. Ska jag visa från kvällen vi träffades? Fy fan, det är en sån kackig bild. Jag skäms. Så att vi är lyckliga. Jag har alltid velat träffa min framtida partner i kyrkan. Så jag står där och sjunger med mina syskon och några andra från kören. Och sen så kommer det in en lång, jättefin kille. Det var verkligen en sån, han bara kom in där. Och jag bara tänkte: okej, this is mine, I'm gonna take him. Punkt. Efter gudstjänsten så är det ett möte. Jag sa till min syster bara: okej, I want him, he's gonna be mine, I want him now. Och hon började hypa mig jättemycket. Hon bara: han är jättesnygg, ni hade varit jättefina tillsammans. Så vi gjorde värsta planen. Att hon skulle sätta sig bredvid honom, för det fanns en tom stolar och så fanns det tomma stolar bakom honom. Så jag vågade inte gå och sätta mig där, så hon skulle gå och sätta sig där. Så satte jag mig bakom honom. Och så skulle min syster gå till ratten och så sa hon: packa min plats. Då hade jag ju flyttat mig från min plats. Jag bara: tjenixen, typ. Jätteskumt. Och han bara: hej, typ så här. Och han frågade vad jag hette, jag frågade vad han hette. Och han bodde i Stockholm och jag bara: jag bor i Göteborg. Vi var från 2 olika länder, men det är samma språk och kulturen är exakt samma sak. Så jag bara: what is it more to ask for? Så jag bara: men säg bara om du vill ha min Instagram, alltså det är lugnt. På skämt. Han sa att han inte hade Instagram. Så då tänkte jag: okej, jag blir faktiskt nekad här nu. Fan vad stelt. Så han bara: men jag kan ta ditt nummer eller din snap. Så jag tänkte: oh my god, han frågar om mitt nummer. För det är inte så jättemånga som frågar om nummer. Det är typ ganska mogen grej tycker jag, att fråga om nummer innan man frågar om sociala medier och sånt. Så jag gav mitt nummer och han bara: kom hälsa på min mamma. Och jag bara: okej, he wants me. För att varför hela friden skulle jag hälsa på hans mamma? Det är så här, va? Så jag tänkte: okej. Så hälsade jag på hans mamma och jättesöt. Efter det bara började vi prata. Våra typ så här första riktiga samtal på telefonen. Det var 3 timmar nonstop. Sen efter det började det bli 8 timmar. Det började bli 9 timmar. Jag tänkte: är det ens normalt? Min mamma började bli jättearg på mig för att det var alltid så här: personen du säkert är upptagen i ett annat samtal. I'm just in love. Och sen så åkte jag upp till Stockholm. Så för mig var det så här: kan du bara säga, kan du bara säga till mig: du är min tjej typ. Så han bara: du var min tjej redan dagen jag såg dig i kyrkan. Så jag var på riktigt. Jag var på väg hem på en buss, på väg hem till Köping.
Och jag såg en person som var vid andra sidan bussen som tyckte så jättesnygg ut. Och jag vill gärna säga, men jag vill säga att den personen är snygg. Men jag var lite för blyg för att säga. Jag bara tittade fram och tillbaka för jag vill inte stirra. Alltså. Jag fick panik för jag såg att en människa kollade på mig och jag får lätt panik. Så jag hade i min ficka så hade jag min nyckel i min knog. Så utifall något skulle hända. Men gud, jag skulle inte vara så läskig, eller? Var jag så läskig? Nej, men jag är bara allmänt rädd. Nej, men det förstår jag. Det är fint. Men mirakulöst nog så gick vi av i samma busshållplats. Petade på axeln och sa men jag vill säga att du är jättesnygg. Och sen vi gick på separata vägar. Hur var den dagen för dig, by the way? För jag var bara på väg hem. Jag hade ont i magen och var på väg hem. Oj, okej. Jag fick panik. Men du... men du... Det är okej. Nej, men sen skulle vi båda på bio, inte tillsammans för vi kände inte varandra. Vi råkade boka biljett bredvid varandra. En av alla små saker som hände i livet, alltså vi var hamnade i samma salong. Ja. Nej, men jag såg ju dig så fort du gick in och jag kände igen dig direkt bara fuck. Så jag sa så här, ursäkta om jag skriker för jag blir väldigt lätt rädd. Det var en skräckfilm vi skulle kolla på. Jag kommer ihåg att jag även kommenterade på din stil också. Jag sa bara, men du har en snygg stil. Och du sa bara tack. Och sen fortsatte framåt. Jag sa väl detsamma? Ja, du sa det. Ja. Vi snackade lite fram och tillbaka under filmens gång. Det var en liten scen där huvudkaraktären går igenom en ventildukt och man får se en råtta kravla förbi. Och du viskade i mitt öra så bara, jag visste inte att jag var med i den här filmen. Och det kommer jag ihåg. Jag har det bokstavligt skrivet på min whiteboard också, för det är en sån legendarisk citat, tycker jag i alla fall. Jag älskar råttor. Det märks. Ja. Jag kommer ihåg att jag kanske sa till dig att jag måste du sa det. Att jag måste kuta direkt. Men vi fick i alla fall våra en kontaktinfo. Du fick min snap, jag fick din snap. Ja. Och sen dess hade vi pratat bara. Ja, sen 2 veckor efter den här biosaken så typ vart vi ihop. Det bara kändes rätt att säga bara, men det här känns rätt bara överlag att vara i förhållande. Så vi bara blev så. Vi är tillsammans sen dess.